Tjena YouTube, välkommen till en ny video. Jag har fått på mig lite fler grejer som ni ser. Fick hem detta igår. Och jag köpte detta av en annan YouTuber faktiskt. Så många av er har säkert hört talas om Pyro in the North. Har ni inte gjort det så finns hans kanal länkad nere i beskrivningen. Så ni får gärna gå in och följa, kolla in hans kanal. Han jobbar ju på till exempel fyrverkeri, det är ju bunden. Den är rätt duktig på fyrverkerier han också. Så ploppa in där. Kör en subscribe. Men ja, detta är i alla fall vad jag har köpt från han. Så jag tänkte vi kunde börja här nere. Då är här ju ett Thunderball-paket. Det är 12x6 antar jag. Gröna kulor. Från Panda ser det ut som. Sen miniraketer, skjuter knall från Royal Party, 144 paket, eller 144 pack. Sen här också skjuter knall från Extreme, det är också 144 pack, de har vi hur många som helst av. Här har vi Thunder King, lite äldre modell från Extreme. gram krut. Så delar det på 6, så får man vad det är styckvist. Så har vi humlor, också från Extreme. Jag har gröna, jag har dock inte dessa som är lite så lila bruna. Så ett sånt tvåpack också. Hoppar vi vidare här så holländska TKOs. De är helt okej, de är bra. Sen här har vi de lite äldre tanks. Från Engelsrud tror jag det var. Som Twin DC. De är rätt bra. De finns fortfarande att köpa i USA faktiskt. Tank with report. Så ja. Den smäller också. Själva det skottet sitter framme på tanken. Så två sådana paket oöppnade. Så jag kan gå vidare här. Ett helt paket med Moon Travelers från Lindos. 12x12. 51,6 gram. De är inte roliga. Jag har ett löst från 12-pack. Men det är alltid roligt att ha ett helt paket. Också. Går vi vidare här så har vi tre stycken saluter. En blå, en röd och en grön. Det är ett sånt trepack de sålde med. Så vi ser här. Står väl här nere någonstans. 38 gram krut. De var riktigt bra. Jag vet inte om dessa är de som inte blev nerfade och blev lite sämre. Jag hoppas att det är de gamla. Men jag tror inte vi kommer skjuta av dem ändå. Men vi får se. Här har vi ett stort paket från, eller stort och stort, inte jättestort, men assortment från Royal Party, boom boom. Här är lite allt möjligt, lite strobes, UFO, det är väl sådana som snurrar på marken, spinners, så här nekros eller marksolar, lite bees, en stor bee, sen jumping jacks, det ser ut som ett smatterband typ, de är väl så ungefär, och så tänder man och så flyger de runt lite överallt, mad dogs, airbombs. Lite gröna kulor ser det ut som. Crackling balls. Sen knallarvetten. Jag tror det är sådana man kastar i marken som smäller dem. Sen här är lite blinkbomber. Så här är lite gott och blandat. Jag har ju haft en sån sats innan också. Men jag sålde ju den till en viss YouTuber. Sen här har vi ett helt paket med Tigerraket från Svea. Det är 24 pack. Så 24x12. Också rätt så roliga. Nu har jag två stycken sådana oöppnade paket. Så det är rätt nice. Sen har vi även, ska vi se här. Två stycken, och dessa supermix, det är de som är lite nyare ju. Så har jag rätt så många olika varianter av dem. Så vi ser om den kan fokusera. Här står ju 18-årsgräns på dessa. De andra jag har står ju 15-årsgräns. Men här är ju lite blandat i dessa, det skiljer sig lite. Här är den vulkan jag för mig, den finns i de andra också. Samma med gröna kulorna, men den blixtkobra fanns inte i de gamla. Så vi har för mig det var 6 pack av dem istället. Sen har det ju 2 sådana airshots. Och sen är det lite så häxpipor och sånt, lite fontäner. Lite blandat i denna. Så ja, 2 sådana också. Sen här har vi en pyrostar. Jag hade några sådana också, men jag sålde iväg dem också.
Här är ju fyra tysta raketer. Här är fyra tysta raketer. Nej, fem till och med. Här är det pinnen som är knäckboppen. Blixtkobra. Sex marksjordar. Sen har vi lite såna. Alltså det är häxpipor om det är större. Men det räknas väl som fontäner antar jag. Tre sådana. Och sen är här ett fempack med earshots. Där är ju nästan plats till en till där inne. Så de borde ha kört sexpack kan man tycka. Den är lite skadad. Den är lite öppen här på sidan. Men det gör ingenting. 107 gram. Det är ju hammargrins. Försöker samla på mig så mycket hammargrins som möjligt. Så vi går över här sen så har vi en hammargrinsats. Victory Professional. Då har jag här ju lite Victory-raketer. Lite olika storlekar. Så vi ser här 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. I alla fall 9 raketer. I den här satsen. Sen har vi ett stort bombrör här bak. Som går hela vägen ner på botten. One shot. Två stycken sådana. Tre stycken till och med. Där är en till där under. Där. Sen har jag två stycken tårtor. Sen vi kan vända den. Nej, det gick inte. Victory shot. Åtta skott tårtor. Den satsen har jag varit på jakt på rätt så länge. Så det är kul egentligen att få tag på den. Sen här har vi XO-satsen. Som många känner igen. Den är ju verkligen helt fullproppad. Det är ju också hammargrins. Så här uppe är ju fullt med stora raketer. Sen är jag lite mindre här emellan. Och sen ännu mindre här nere. Sen har vi även sådana one-shots. Det är samma som dem tror jag. Det är bara en annan etikett. Så är några sådana också. Sen har jag bombrör. Som går hela vägen upp där. Bak. Och ja, där är ett till bombrör där. Så det som. Sen inte som one shot. Sen har du två stycken airshots. Sen har du någon form av burk här bak. Samma där, det var någon fontänburk. Sen två stycken tårtor här nere. Så dessa satsarna är också riktigt, riktigt grymma. Jag menar, 500 spänn har jag för mig de kostar när de såldes. Och man får allt det. Det är nästan helt oslagbart. Alltså det är riktigt bra pris. Går vi över här så har vi en gammal wipeout från Svea. Man ser det, när Terminator-raketer där uppe. Fyra stycken sådana. Där får man då gömma en sig där inne i hörnet också. Så fyra raketer där. Tre pack med airbombs. Crackling ball. Sen är det en sån machine gun, 100 skott. Det är väl sånt, man kan säga, som ett rumljus typ. En liten tårta där. Jag tror det är UFO-tårtan. Sen är det en sån missiltårta, 25 skottare. En buzz, jag sa för mig de heter buzz, de fontänerna. Och en ice cube i botten. Jag hade ju två sådana satser innan också. Men de såldes också vidare till en annan youtuber. Så nu har vi fått tillbaka en sån i samlingen. Här uppe har vi hawkmissiler. Där fattas en i den. Så är det någon som har en lös får ni gärna säga till. Annars bara skjuter vi upp dem. Och de är rätt roliga. Det är precis som en raket. Som de där ungefär. Fast de har en bas istället. Vilket jag tar ut den och kolla ska ni få se hur de ser ut. Om den vill öppna sig, lilla lådan. Så ja, såg ut som en missil. Hawk. Jag är osäker på hur mycket krut där är en sån. 11 gram. Om den vill fokusera. Vi gör så här. Nej, den är inte kompismössig då. Jo där. 11 gram. Så fem sådana, men vi kommer nog skjuta någon av dem tror jag. De är så jävla roliga. De försvinner på någon sekund alltså. Det är riktigt bra tryck i dem. Så ja, ett sånt paket. Sen har vi en fyrtumsbomb. Eller en fyrtumsmine från Extreme. Den heter ju mine. Det är ju 100 mm. Alltså fyrtum. Och den är stor. Jämför med min hand, jag har ändå rätt stora händer. Här har vi så mycket som, ska vi se, var det står någonstans, längst där nere, 400 gram. Sen står det ju även vad den gör, har jag för mig. Förverkar ju, nej vad fan, det står inte där.
Det stod någonstans, ska vi se. Ja, här uppe står det. Det står väldigt suddigt. Jag ska se om jag kan läsa. Produkten avfyrar en kraftig plym av glittrande stjärnor i färgerna rött samt vitt. På toppen graverar 7 stycken bomber med ettriga knallar i blått och vitt. Så det är ingen riktig fyrtumsbomb, utan det är en fyrtumsmime. Mine. Men de är jävligt fina ändå faktiskt. Jag har aldrig haft en lila så. Det blir nog roligt. Går över till tårtorna så har vi en här från Extreme. Det är en Trans Am. 25 skott. Se hur mycket krutvikt. 168 gram. Verkar vara helt okej. Här är till och med produktinfo. 18 mm. Stighöjd 20 meter. 30 sekunder. Och de har satt den jävla tejpen precis ovanför. Men det står blå och vita kravader med kraftiga knallar. Kraftiga knallar gillar vi. Så ja, en sån tårta. Sen här har vi en Vampire Strike från Hammargrens. Alltså de är stora de tårtorna. Jag trodde inte de skulle vara så stora, men de är stora och tunga. Väldigt, väldigt tunga. 352,5 gram. En sån här tårta. Och det är 25 skotts. Batteri med glittrande kometsvansar i olika färger. Kraftiga krevader på hög höjd. Final med femstämmig crescendo. Nice. Så ja, en sån Vampire Strike. Sen här har vi en Falcon. Också en rätt så tung tårta från Extreme. 20 skott. Se om vi hittar etiketten. Här är 440 gram i den tårtan. Riktigt nice. Jag har aldrig sett den A4, så ingen aning om effekterna. Men den är säkert fin, för den är rätt gammal nu. Jag tror inte de har den längre. Så ja, en sån tårta. Sen här har vi Full House från Hammargrens. Vi har ju redan en sån i samlingen. Men har man två så betyder det att man kan skjuta upp en, eller hur? Så jag tänkte vi kör på det. 475 gram, 30 fantastiska stjärnkrevader i rytmisk tempo och magnifik final. Låter inte helt dåligt. Så, en sån pjäs. Sen här har vi Hammargrens Houston Skyline. Det är en lite större tårta, men tror inte det är så mycket krut i den. 300 gram. Klassisk 20-skotts entommare med imponerande 5-skottsfinal i blått, guld, rött, blått, guld och silver. Så det är väl, ja, the American colors. Så ja, den har aldrig skjutit heller, men jag har bara en av den, så vi kommer nu inte skjuta den, tyvärr. Sist men inte minst, Hammargrens Whispering Skies. Den kan vi nu också skjuta upp faktiskt, för det är en tyst tårta. Den är 185 gram. 25 färgsprakande solar har ersatts med skrämmande knalleffekter. Färg, fart, fest för hela kvarteret. Så ja, den kan vi nu också testa. Jag är inte så mycket för tysta tårtor, men ibland är de faktiskt bra. Speciellt nu när det är lite så off-season, så stör man ingen. Men ja, det är vad jag har lyckats köpa på mig. Som sagt, det är en hel del. Men gör som jag sa i början av videon. Pyro in the North's YouTube-kanal. Lägg en subscribe. Så syns vi i nästa video. Ha det gött allihopa.